fart framåt och fått en massa situationer. Fått lite farligheter på det, fått lite tryck tillbaka Landskrona. Ja, svårt in i mitten. Helsingborg med väldigt mycket spelare framåt nu när man vinner bollen i. Källnäs bara spelar bakåt och så när man är ute hos Ring. Ring med inlägget. Trångt framför Stelic på den här hörnan som det var för Joelsson nyss. Ja, gör man bra. Passningen snett bakåt är också smart. Hellborg spelar in det. Nikolic. Ja, vinner man bollen högt. Det är bra gjort Källnäs som spelar bollen liggandes. Inlägget då. Den är riktigt bra. Nicke. Fördel av volley. Så kommer en rejäl satsning ifrån Källnäs. Magnusson till Gevert. Aqua. Oj, det där är en snedspark och Ammar Mursin får möjligheten. Ja, det där är en ganska svag passning och så är det en tuff satsning. Undan. Berg. Ja, här kommer då sista chansen, säkerligen. Det ansvaret han har tagit i den här matchen. Med tanke på att skyttekungen i utsikten, Lukas Hedlund, är avstängd. Ja, vi väl gärna sett att Strömvik släpper den där bollen. Källnäs kommer loss. Och skott från Stojanovic. Där innan uppehållet. Superettan drar igång sen i mitten på juli. Skövde har AFC och Västerås. Källnäs. Han spelar en smart och så kommer skottet i bortre. Och då får han revansch. Ja, den här gången lyckas man.